förenkla uttrycken. Vi kan börja med A. Så har vi fyra x upphöjt till 2. Sen har vi negativ 2x som vi måste multiplicera in till båda termer där. Så negativ 2x upphöjt till 2. X gånger x är x upphöjt till 2. Och sen negativ negativ, det blir positiv 2x. Förenklar vi 4x upphöjt till 2. Så termen 2x upphöjt till 2 är 2x upphöjt till 2. Och därmed 2x. Och vi kan inte göra mer än så. B. Då har vi x före, så vi måste multiplicera in till alla termer där. Så det är 4x upphöjt till 2, subtraherar med 2xy. Addera med, vi har y före, så har vi 2xy också, och sen subtraherar med y upphöjt till 2. Och då, om ni ser här nu, den här är 0. Därför negativ 2 adderar med 2 är ju 0. Exakt samma x y ligger 2. Då har vi 4x upphöjt till 2 minus y upphöjt till 2 kvar. Och sin då? Då har vi 8x upphöjt till 2. Men vi måste multiplicera in negativ 3x till båda termer där. Så ni negativ 6x. Och sen har vi positiv 3x upphöjt till 2. Sen adderar vi den med 2x. Så negativ negativ är positiv. Och sen x gånger x är x upphöjt till 2. Nu förenklar vi 8x upphöjt till 2. Adderar med 3x upphöjt till 2 är 11x upphöjt till 2. Sen negativ 6x. Adderar med 2x är negativ 4x.